Efter Rapport nu närmast en nytt från nöjesvärlden i Nöjeservinen. Men först alltså Rapport. Okej här är Rapport. Den bosniska regeringsarmén förlorade idag kontrollen över staden Velika Kladuša i Bihac-området. Efter flera dagars strider föll nu staden till muslimska rebeller och kroatien-serbiska styrkor. Samtidigt skadades ett franskt stridsflygplan över Bosnien av en luftvärnsrobot, enligt FN avfyrad av de muslimska regeringsstyrkorna. Skanska har ännu inte fått några krav från de... Vänta nu. Ett franskt stridsflygplan som skadats? Det här var ett exempel på Rapports nyhetsbevakning under den kanske blodigaste delen av Bosnienkriget. Ett krig som Sverige var inblandad i med sin trupp. 1000 män och kvinnor. Nej, vi var nog ganska ovetande här i Sverige. Det var ett Sverige utan internet och mobiltelefoner. Ja, Och livet pågick som vanligt. Året var 1995. Ett år som egentligen inte utmärktes i jättemycket i historien. Ingvar Carlsson meddelar att han tänker avgå som Sveriges statsminister. Jan Guillaume kommer med den tionde boken i serien om Carl Hamilton. Finland slår Sverige med 4-1 i VM-finalen i ishockey. Slalomstjärnan Thomas Fogdö förlamas efter en kollision med ett träd. Mona Sahlin köper en Toblerone med regeringens kreditkort. Och Jan Johansen tävlar med sig på mig i revisionsfestivalen. I tidningarna kan vi läsa om att 1000 oljeskadade fåglar skjuts på Gotlands östkust. Ungefär vid samma tidpunkt, två och en halv timmar därifrån med flyg i Srebrenica, avrättas mellan sju och åtta tusen obeväpnade män och pojkar. Ja, för att de var bosnier eller muslimer. Där befann sig Stefan, en svensk FN-soldat med uppdrag att rädda liv. Mitt i ett blodigt krig som strax därefter tog slut. Med kriget Tog egentligen inte helt slut. Inte för Stefan. Välkommen till Utsiktspodden. Vi ska strax prata med Stefan som har gjort FN-tjänst i Bosnienkriget. Men jag tänker att många kanske inte riktigt har fullt koll på vad var det som pågick i Bosnienkriget? Flera fraktioner som slogs. Jakob, kan du inte göra en överflygning så att man förstår lite lätt vad, vad det är som Stefan hamnade mitt i? Ja, det finns äh, De långsiktiga och de kortsiktiga orsakerna eller bakgrunderna. För att man ska förstå det. Den långsiktiga bakgrunden är ju det som sker under andra världskriget. Alltså en, en etnisk våld under kriget, under den tyska ockupationen där vissa grupper, kroaterna delvis slogs på tyskarnas sida. Vi har kommunistiska grupper, vi har nationalister med massavrättningar utifrån nationalistisk bakgrund utifrån religiös bakgrund. Man tog in eh, muslimer i kyrkor och brände dem till döds och mycket sådana saker. Så du har en, et, en, en tradition av etniskt våld. Eh, det var också en kamp mellan olika nationalistiska grupper och kommunisterna. Och kommunisterna är ju inte nationalister, de är ju fokuserade på att vinna kriget. Det var ju Titos grupp. Tito var som sen blev ledare. Det fanns en dålig relation till eh, Albanien under kriget. Albanien är ju någonting som sen dyker upp i Kosovo-konflikten som är en av delkonflikterna som än idag är en pyrande konflikt på Balkan. Det är de långsiktiga, det här fram och tillbaka. De kortsiktiga, det som händer efter andra världskriget är att staten Jugoslavien, som hade funnits sedan första världskriget, slutet, eller efter första världskriget, styrs av Tito, som är, han var kommunist och höll landet med hjärnan så länge han var i liv, fast det fanns splittring i landet, mellan, det fanns egentligen åtta stycken delrepubliker eh, i landet. Ja, de, de kända är ju Serbien, Slovenien, Kroatien, eh, Bosnien-Hercegovina, Montenegro, eh, Vojvodina, som är en del av norra Serbien, eh, Kosovo, eller Kosovo, södra Serbien. Så att det fanns mycket konflikter där. Det som händer är att han dör på tidigt 80-tal. Det fanns ingen stark ledare som kunde hålla ihop Jugoslavien när det här sönderfallet började. Där. Helt plötsligt så blev det viktigt vilken nationalitet man tillhörde. Så att det skapas lokal nationalism i områdena, de olika republikerna, fast de är kommunister, fast de kallar sig för Jugoslavien. Det hade man säkert kunnat kontrollera, men på 80-talet så sker en ganska grav ekonomisk kris i Jugoslavien. Där har man tre faktorer. Ingen stark ledare, nationalism, ekonomisk oro. Och sen börjar vi närma oss 89. Och eh, 89 är året när andra delar av Östeuropa, nu var ju inte Jugoslavien en del av Warszawapakten och, och så, men det sker förändring. Och då börjar eh, nationalismen eskalera i eh, alla delrepublikerna och bland det kändaste är ju att Milosevic som var ledare för han var ledare för den serbiska kommunistiska gruppen håller tal i något som heter Kosovo Polje Trastfälten som är en magisk plats för serberna där de den 28 juni 1389 hade fått stryk av turkarna samma dag 1989, så håller han ett tal där han börjar prata om serbisk makt. Ingen ska få slå en Serbien. nästan en miljon serber var ju på det här stället och de delade ut vapen till serberna. Så då får man de här slitningarna börja långsamt komma under 89. Under 90-91 så börjar man dra och börja kräva egen, vi vill ha eget styre, vi vill vi vill inte vara en del av ett slags, vi vill vara kvar i Jugoslavien, men vi vill vara vår republik. Så det, det, det eskalerar under och 1991, så kräver både Slovenien och Kroatien att de ska få vara fria. Eh, och det här är viktigt att förstå att Slovenien och Kroatien hade, eh, för Jugoslavien, tillhört Österrike-Ungern. De är västligt vända, mycket katoliker, de använder sig av västliga bokstäver, de ser sig mer som väst mot Italien och Österrike, Ungern, Tyskland. Å andra sidan, serberna använder sig av kyrilliska alfabetet, de ortodoxa kristna, då har du en slitning där, och sen i mitten har vi landet Bosnien, som, är, som består av bosniaker, som är muslimer, Ungefär 40 procent, 30 procent serber som är ortodoxt kristna och 17-18 procent som är kroater. Så Bosnien blir sen, jag ska återkomma till det, liksom centrum för det stora kriget. Så det första som sker är att Slovenien säger vi vill inte vara en del av den jugoslaviska federationen. Då säger jugoslaviska federationen att då kommer vi anfalla er. Vilket de gör, och det kallas för kriget. Och egentligen är det så att Jugoslavien skulle ha besegrat Slovenien, men det fanns nästan bara Slovenien i Slovenien. Slovenien är väldigt homogent på det sättet, ett av de mest homogena länderna i Europa. Så 99 kanske är Slovenien. Så de serbiska armédelen vägrar åka och slåss för ett land där det inte finns några serber. Så de släpper dem. Nästa steg är då att det som händer sen är, och det, det, man, man, vi tänker ofta på att svenska F soldater åker till, till uh, i Bosnien, nästa krig är i Kroatien. Kroatien har ju en stor del serber. Eh, och så det som sker är att Kroatien säger vi är fria. Och då säger serberna att senast Kroatien var ett fritt land, det var under andra världskriget, då slogs de på tyskarnas sida och genomförde folkmord, nya kroatiska flagga som de ville använda är flaggan av, som är, om ni någon gång tittar så är det en flagga, så är det vita och röda fält som fyrkanter. Det är Ustashas flagga, Ustasha är den gamla kroatiska fascistorganisationen. Så att alla de här konnotationerna från, när serberna ser det här, gör att det blir ett serbiska, det vill säga Jugoslavien, som genomför ett anfallskrig mot Kroatien. Och det är 91, på sommar 91. Nej, jag är sommar 91, precis. Så det är det första kriget som sker, och där börjar det med etniska rensningar. Man, man börjar med att serberna ska vara rädda serbiska, eh, kroatenserber, men sen blir det ju anfall, kändaste mot en stat som heter Vukovar, där kroatiska armén kämpar väldigt, väldigt länge. Då börjar ju FN och EU så här, hm, vi kanske måste göra någonting åt det här. Då skickar man delegationer delvis till Serbien, men då är de ju inte i Serbien, de är ju ändå i Jugoslavien, och så skickar man till Sarajevo för att ha någon form av kontroll. Så det är ju krig 1. Men det kriget är, det, det blir mer ett stilleståndskrig till slut det. Därför att sen kommer det stora kriget och det är där som blir intressant och det är ju bosnien herzegovina De genomför en folkomröstning. Vill vi lämna Jugoslavien? Och då, så här, 99 procent röstar ja. Alla Bosnien-serber röstar, röstar inte. Uh, och för övrigt heter den uh, det området Republika Serbska som det än idag heter. Så det som sker där är sen att Bosnien, eh, Bosniakerna och vill lämna federationen. Serberna säger nej, med eller mindre genom att de inte röstar. Och då startar ett inbördeskrig där i Bosnien. Och det är eh, 92. Och det är ju det här som är det stora inbördeskriget. Det är det här som, alltså det är oerhört mycket våld i, i det här kriget. I och med att du har, om du har 40 procent som är bosnier, 30 procent som är serber, kroater, nästan 20 procent. Um, och det är ju det här svenska soldat skickas ner till det här kriget i Bosnien. Hade det pågått i två år då? För vi kom väl i 94? Va? Första missionerna var vi 94, var jag tror jag. Ja, de första som skickades ner var väl 94. Jag har något minne av att när man började 93 hade man, man hade ju varit, vad hette det, JK1 i Sarajevo, de fick fly därifrån. Det var ju så att det var ren tur att de inte sköts ihjäl den första. Så det, det, det hade pågått, det, det börjar ju lågskaliga, det är ju inte, det är, vi pratar om krig som vi kanske ser bilden av, stora slagfält, men det här är ju, jag menar, Bosnien och bosnien herzegovina i väldigt bergiga, så det är ju lågintensiva krig i områden där det kan vara byar mot byar. Och FN var sena på bollen. EU var ganska sena, man började inse att det hände saker, men det, det tog tid innan det började ske, för det, det är ju långsam, alltså FN är ju en långsam organisation. FN var vana kanske att vara i Libanon och vakta lite, jag menar, det här var ju de, kom ju ner, de var nog inte förberedda på att komma ner till ett krig på samma sätt som kanske man hade varit i Kongo eller på Cypern. Så det, det tog tid. Har du någon reflektion på den svenska nyhetsbevakningen? För jag, jag upplever att det finns en lite frågetecken där. Jag tycker att vi i Sverige var duktiga ändå på att bevaka krig runt om i världen. Vietnamkriget var vi väldigt aktiva i. Och, och Kan det vara att det är så komplext och så låg, det har en sån lågintensiv början som gör att vi inte riktigt uppfattar det här som någonting? Jag tror nog att, alltså, det var ju ganska mycket journalister som kom ner till en början, men jag tror inte Sverige var först på bollen. Jag tror att grannländerna, men jag tror inte man insåg. Det var kanske först det här slovenska tiodagarskriget. Ja, sen har du kriget i Kroatien som lite avstannade, man började skicka ner, men man, började, man insåg nog inte, och det fanns väl en, jag vet inte, det är ju, det är ju precis efter kalla, kalla krigets slut, det var nog, det blev nog en överraskning också för många, sen från, alltså, när journalisterna började flytta ner, så, så var det ju jättemycket journalister, från 93-94, men i början var det nog, så tror jag också att 94, sommar 94, när det var fullt krig, ja, Sverige var med i fotbolls-VM och det gick bra, Um, Estonia sjönk 94, Sverige röstar för att medlemmar i EU 94. Då, då, det, då blir det här kriget i Kroatien, det finns mer, det sänds, men det blir på något sätt, vi blir distanserade. Och det är ju ännu värre, hur, samma år så sker ju folkmordet i Rwanda som är, jag menar, 800 000 människor på 100 dagar, som knappt nämndes. Så det, det missades i media på ett sätt, men det missades inte. Vi visste ju om det sen, men jag tror att det blev så här, ja, ett krig, och så var det lite så här, hmm, min, ta, min, min tolkning är att, ja, ja, men det är bara Jugoslavien. Jag menar, histori, i historien, när man undervisar om det, så, så pratar man om balkaniseringen av historien, att man, man minns varenda oförrätt som någon har gjort till den. Om, om du och jag har bott i samma by, fast vi är två folkgrupper, vi har varit gifta i de släkten, helt plötsligt så, så börjar man plocka fram, ja, men de gjorde ju så här. Jag brukar ge exemplet att Stockholms blodbad, jag vet inte om det är 80 eller 88 svenskar som blir halshuggna av danskarna. Det är inte så att det dyker upp i någon sorts svensk diskussion att de där jävla danskarna hög av oss. Alltså det finns ju de idéerna som gör, och det som hände också, vi är ju inne i en period nu där allting är politik, det är ju liksom en utvikning här tänker jag, men då, på 90-talet i Bosnien var allting politik. Man kunde inte säga, nej, men jag bryr mig inte, utan då var du, var du mot dem så blev du skjuten. Så det är en väldigt komplicerat krig och det är ju det svenska soldater kommer ner till, att man vet inte vem som är med. god och ond. Alla ser likadana ut. Det finns inga tydliga fiender. Det är mycket enklare om fienden har en svart uniform och en SS-hjälm eller om det är Varsava-pakten. Där någonstans är fienden. Så det är väl det som gör det så komplicerat. Tack Jakob. Nu, eh, nu frågar vi Stefan, eftersom han kastas ner i det här. Det här otydliga, lite diffusa, men otroligt komplex bakgrund. Första gången jag träffade dig Stefan, då, eh, jag vet inte om du minns det, det var i mitt kök för 10-11 år sedan. Ja, det stämmer nog rätt bra. Och... Eh, det var någon födelsedagsfest, jag tror det var min frus födelsedagsfest. Mm. Eh, jag hade en annan kompis där som då skulle ner och göra en mission i Afghanistan. Och då hade jag hört att du hade varit på mission. Mm. Och eh, jag tänkte att, ja, fantastiskt, jag, jag parar ihop er två, för jag tänkte att du har säkert erfarenheter som han kan dra nytta av. Och han har ju aldrig varit mission och du hade varit det flera gånger, tror jag till och med att de sa. Ja. Så då tänkte jag, ja men okej, okay, då sätter jag ihop Stefan med han andre andra, i, så får ni prata lite i köket. Och då tänkte jag med att du kommer med lite erfarenheter som att eh, ta med dig ett par varma ullkalsonger. Strumpor. Du hade två tips till honom. Det första var att när de ska ut och åka, åka någonstans så ska han sätta sig på sin skyddsväst. Stämmer. För om de kör på en mina så kan det skydda han. Och redan då så började han förlora lite färg i ansiktet. Och eh, ditt andra tips var att ta med en stor säkerhetsnål, modell jättestor. Då drar du den genom kinden och tungan på din stridskamrat när han blir skjuten. Så att han inte kvävs. Och sen kan du gå tillbaka i skytteställning. Då hade min kompis i det här laget förlorat all färg i hela ansiktet. Och jag förstår att du hade varit med om lite, lite grejer. Ja, det stämmer väl rätt bra då. När visste du att det var soldat du skulle bli? Ja, det kom nog rätt så tidigt tror jag, för uh, mina föräldrar skilde sig. 76, jag är född 68, jag var inte så pass gammal. Uh, jag var väl aldrig bra på sport eller idrott. Uh, hade dyslexi, uh, lite svårt i skolan. Uh, sen gick jag med någonting, med, jag inte, FBU, frivillig befälsutbildning, ungdom. Och där hittade jag, om man ska säga, jag hittade fan hem, på ren svenska. Jag var, ja, jag vart sedd för den jag var, jag var duktig. Jag var väl ja, en riktig stridig som jag säger så. Det var ju stora knivar, Lund och Kängor, ja, hela kittet. Nej men där, där var jag sedd för den jag var och jag vart jävligt uppskattad. Och sen rullade det på. Gjorde värnprojekt, frivilliganställning. Och det, är liksom, det har funnits naturligt. Och sen vart efter jag har frågat runt så har ju hela min släkt mer eller mindre varit soldater. Farsan eh, min gjorde FN-tjänst, han pratade aldrig om det. Eh, farfar slogs mot nazisterna. Morfar, motståndsman, slogs mot nazisterna i Norge. Så det, det, det ligger väl någonstans geniskt. Tror jag. Mm. Men det var inte direkt efter värnplikten som du, Nej. Som du lämnade Sverige. Nej, det var det inte. Den, jag, grejen var att jag en polare sökte FN-tjänst med er på skoj. På den tiden då var det ju liksom att man gick ner på Arbetsförmedlingen och hämtade en blankett och fyllde i och skickade in till Sweden Jag tänkte äh, liksom, äh, vad har vi förlorade. Liksom? Skicka in den där. Två veckor före jul 94 fick jag antagningsbesked att jag hade kommit med på fjärde bataljon Bosnien som soldat sjukvårdsman i grupp. Jaha, tänkte jag, det spelar roll, det verkar ju kul. Hur gammal var du då? Jag var 26, 25 var jag då. Jag svarade att jag godtar anställningen och så kom jag av alldeles före jul där och sen så sa jag till mina föräldrar, då, till min mamma och min styvpappa. Morsan, kan du kolla min lägenhet ett halvår? Vad då? då? Nej, du vet, Jag ska åka bort en sväng. Jaha, vad ska du då? Nej, jag ska åka ut på en tjänst Jag ska åka till Bosnien. Ja, för mamma liksom, tänkte inte mer på det. Och sen gick det fem, tio minuter och så kom morsan tillbaka han blek. Kanske. Men du, är det inte krig där nere? Jo. Och då var det, var det ingen bra stämning den julafton. Hur mycket visste du då, när du åkte ner? Jag visste väl att det var krig. Eh, det här kanske låter lite dumt, men om du tänker dig som en, en fotbollsspelare. Han eh, tränar och tränar och tränar. Och varenda match får han sitta på bänken. Han får aldrig spela match. Lite så kände jag, liksom. jag hade ju hållit på, jag hade hållit på med militära stort sett sedan 15 år, nästan 10 års tid. Och sen, då kände jag liksom att nu är det dags att spela. Det är dags för mig att knyta skorna och gå ut på plan. Det låter kanske cyniskt men... Nej jag tror det är så det funkar. Ja. ja. men så var det i alla fall för mig. 75% äventyr, 25% kunna få göra någonting. Och samma, man hade suttit hemma och tittat på Aktuellt. Man såg liksom folkled nere och tänkte, vad fan ska jag sitta här hemma för att pilla navel och fissa ballonger? Kan jag bidra på något sätt? Och då, då gör jag väl det. Men eh, det var väl inte riktigt som jag tänkte mig. Vad möttes då, då när du kom ner? Det började redan under utbildningen. Då hade vi gammelyxor, som man säger, de som har gjort fler missioner. De, ja, man vart ju med av. Jävla pinky, pinky det kallas man innan man har gjort mission. Och det där var de ju väldigt noga med. <laughs> ja, det var ju liksom, den här lumpa liksom. Men det var inte alls som att göra lumpen när man ryckte in på FN-utbildningen. Alla var ju där på samma villkor. Vi hade ju bra utbildning, vi hade tre veckor hemma. Pratade ju liksom vad vi kunde förvänta oss se där nere. Mycket tjänst och sådana prylar. Men man fattar väl liksom inte riktigt utan nej, det var en ball grej man skulle väg på. Eh, jag tror inte man förstod allvar förrän man satt på kärran på väg ner till Bosnien. När vi landade ner Split sent en kväll och bussas upp till Bosniska gränsen från Split upp till Bosniska gränsen. Och där fick vi byta så vi fick åka, ja, det är en Ja, bepansrad, finns fordon, pansarskyttefordon. Och Då vet jag att då rullar vi upp mot Toslområdet. det är en sträcka på 40 mil ungefär. Och eh, Jag stod uppluckad då. Man, det finns ju såna här observationsluckor. Står stod uppluckad. Vi hade nog varit inne i Bosnien Kanske halvtimme, 40 minuter. Då står man där liksom skitnyfiken. Man är ju så jävla pinky, så det finns inte. Och Då hör man på håll... Jag liksom, tänkte, vad var, vad var det där för någonting? Och då Min eh, stridsparskamrat sliter ner mig. Så, fan håller du på med? Liksom. Liksom. Såg du inte? Nej, vad Då då tog ju liksom rikoschetterna uppe i tornkransen där jag hade stått. Så man liksom... Då. Så det tog ungefär ja, 40 minuter. Första gången har man varit beskjuten där Och då var man ju. Du förstår att det var ett krig nu kom ja, då var det Ja, det var liksom då man förstod liksom att det här är ingen jävla sällskapsresa. Var det vita bilar, och blå hjälmar? Ja, stora vita bilar, blå hjälmar. Det kändes lite som att ja, de olika parterna visste om att nu är det rotation att nu kommer ett nytt gäng ner, nu ska vi testa. För man gör ju så liksom att man, man löser av varandra i etapper under missionsområdena. Så alla liksom, det var ju b 03 då, de åkte ju inte hem direkt. Utan det kanske var en pluton, ett kompani, och sen liksom länkar man, man kuggar i varandra. Och jag tror att ja, någon av parterna visste om att nu kommer det nya killar och tjejer, nu ska vi testa. På vägen upp, ja, utanför Kladanj hette ett ställe, där fastnade vi i en checkpoint. Och det var ju då man liksom fattade liksom, vad fan. Det var ju liksom, ja, var ju upp efter sidorna på vagnarna. Eh, krävde att se så här blue card, blue card i såna båda id-kort. Och då skulle man ju se dem och räkna fordon och hålla på och strula liksom, rent byråkrati bara för att visa liksom att de bestämde. Och det där fick man ju uppleva fler och fler gånger under resan. Så det var sen mitt i natten, kom vi upp till kampen. Eh, vi bodde ju uppe i ett ställe som heter Szebrenik. Ungefär fyra mil från Tosla. Upp mot Doboj-området. Det var det riktigt spänt. Vi hade ju Sapna-fickan, ett ställe som både kroater, muslimer och serber slogs om. Och sappna tummen. Det är också en hotspot. Så när vi kom upp på kampen, vi kom in i tälten. Vi bodde liksom i en gammal bussverkstad, där hade vi tält inuti. Och då skulle man göra sig hemma hemmastadga, så första natten somnade vi inte så mycket. Men sen var det ju liksom rutin på det där. Då, liksom man Skön känsla att komma dit. Hur mycket skulle du säga att ni var en, ett fredsbevarande förband? Tyvärr så, vi vart ju, ja, hur ska jag förklara? Fredsbevarande, ja till viss del. Fredsframtvingande till viss del. Många gånger då kändes det som att vi var bara en bricka i ett stort jävla spel. Liksom att okej, okay, här kommer några killar och tjejer i blåa hjälmar och åker och tittar. Men många gånger hade inte vi mandat till någonting. Det var ju det jag tyckte var så fruktansvärt frustrerande. Att man, liksom, man, man lackar ur flera gånger. Man liksom... Den frustrationen, jag vet... Vi åkte ut, det var ungefär halvvägs mission tror jag. Då åkte vi från och åkte upp. Och då hade vi en checkpoint som hette Wolf One. Och Där stod det någon så här locals. Ja. Locals det är så, här, diplomatiskt. så får man ju säga, men vi, vi kallar dem för fixor. Kommer upp den upp checkpointen Blue card, papir... Ja, visst gav dem, och Sen hittar de på att det var något fel på någon papper. Och allt bara för att jävlas. Och Då tänkte man liksom... Din dumma jävla kan blåsa in i stenåldern om jag vill. Och Den där frustrationen liksom, många gånger. man bara Nej ja, fy fan. Man var bara... Då var man liksom less. Så man, då kände man liksom att vi var en bricka i ett jävligt stort spel bara. Men eh, om vi ska prata rädsla Det måste ju ha finnas mycket sånt när ni rullar in i byar och så. Ja. Den som säger att han inte var rädd har inte gjort mission. Absolut. Trotsångest har jag haft. Jag vet, vi har med om en episod. Vi rullar in i en by och då åker jag tailgunner, det heter man. man åker bak på vagnen. Och då åker jag KSP, kulsprutan. Eh, ser någonstans i ögonvrån att någon siktar på mig. Jag vrider om KSPN, tar säkringsgrepp, osäkrar fingren nästan ja, innanför varbyggen. och bara vrider om. Då är det en liten unge på 6 sex, sju år kanske. Står och siktar på mig med ett trägevär. Och där sitter antagligen morfar eller farfar liksom bredvid och applåderar. Jag kunde ju ja, såga ungen på mitten. Mm. Och Det är då man liksom, bara, vad fan hände? Och det där kommer ju tillbaka. Flera gånger liksom, man, man, man funderar liksom om, vad hade hänt av, om jag hade tryckt av? Alla de här som slog i området, det var, ni var ju inte den primära måltavlan, men jag antar att ni var en måltavla för alla apteringar och minor och fällor och, och sånt som kanske lades ut. Absolut. De ville ju inte ha oss där, de, de stridande parterna. Vi var ju liksom... Ingen av dem? Nej, nej, nej. nej. Ena dagen då var vi ju jättepopulära, liksom. Om vi åkte igenom en, en, en muslimsk by, då var vi jättepopulära. Nästa dagen då kunde de liksom kasta sten på oss. Gapa, liksom, go home. Och sen gick det två, tre dagar. Då var vi liksom, åh, ompre omprefor, liksom. Alltså, det var ju det var så svårt liksom, från ena dagen till den andra. Men, eh, ja, rädsla, det hade man ju flera gånger. Jag var nog aldrig rädd för att dö. Det låter ju jätteskumt. Liksom, dör man så dör man. Då är det liksom, då är det bara släcka lampan och så går man hem. Men däremot, jag tror jag är mest rädd för att bli blind, bli av med en armar och ben och sånt. Det var döden, det har jag liksom aldrig skämt med, men just att komma hem lemlästad. Man har hört mycket om, om utrensningar och rena mord och, och det, man tänker sig att det är ett krig. Jag kan också tänka mig att på vissa ställen då var det mer folkmord man såg. Jag, jag säger så här, Bosnienkonflikten för mig var ju ja, krig inom situationstecken. Det fanns ju alltså rena ramar jävla röva band. Alltså idioter, banditer, det sämsta av det sämsta av mänskligheten som åkte runt liksom. Och, alltså som vi hörde här i introduktionen, Srebrenica. Liksom, det står vi liksom en hel jävla bataljon svenskar och vi får inte göra någonting. Vi vet att våra holländska kollegor sitter mitt i skiten. Och det där kan jag också känna som ilska. Ren, på ren svenska, ren jävla ilska. Att vi inte fick göra någonting. Ni fick inte göra någonting? För. Nej, vi, vi fick inte rulla in. Det var ju många gånger vi... Tog, jag vet en episod vi hade. Vi hade rullat igenom en checkpoint. Vi fick nys av UNMO, det militära observatörer som hade fått nys om att det pågick strider uppe i ett område. Vi är på väg att rulla upp och då fastnar vi i en sån här lokal checkpoint. Och då hör vi liksom när vi hör hur de skjuter in mot de här byarna i aktuella områden. Och vi försöker och vi försöker liksom åka igenom, vi pratar med våra högkvarter, så högkvarteret till, ja, till Chief och Command och, liksom, och där stannar det. Där står vi liksom. jag är beredda liksom att nu jävlar nu åker vi upp och, och tunkar dit de jävlarna. Men ändå får man liksom, här då satt vi där i våran och PBV och tittar på den där ja, yxan som stod där med jättestora Ray-Ban och en och skithäftig. Och liksom man stoppar när man vill komma upp och, och hjälpa till. Och samtidigt då får man liksom i svensk media att svenska soldater var inte utbildade för att strida. Man liksom, vad fan håller ni på med liksom. Men ni fick er beskärda del av strid också, misstänker jag? Ja, vi vi vart typ ju påskjutna flertal gånger. Jag miste två kamrater där nere. Två norrmän som strök med. Så det, ja, man, har, man, man, har sett, man har sett absolut det, det sämsta hos en människa, om jag säger så. Och Det är det jag också liksom funderar på. För Bosnien, före kriget, då kunde man... liksom hade en som var kroat, muslim, serb, you name it. Man lånade grejer av varandra. Man klippte sig tillsammans, man hade odlingar tillsammans. Och sen nästa dag liksom, då ligger man och liksom skjuter på varandra. Man, man, ja, man har ihjäl liksom en annan folkgrupp för de tillhör en annan, ja, ett annat folkslag. Men egentligen, vi har ju samma färg på blodet allihopa. Och sen det där att liksom, då kommer vi ner, lite blåögda svenskar, liksom. Hokus pokus, här ska vi hjälpa till. Och den, den frustrationen, liksom, att man inte fick göra någonting. När var det som mörkast då? Var du på väg att ge upp någon Aldrig där nere, för där, jag mådde bra där nere. Jag, tyckte det var... jag säger så här, utan, utan den pluton jag var på, och framförallt min plutonschef som var... Det finns hjältar och det finns hjältar, men min plutonschef är nog en av de största hjältarna. En, en bra förebild för mig. Utan de som man man aldrig gör. Det. Exempelvis killa på mellan 25 och 30 år, kuddkrig. Bara sån grej. Ubåtsfest. Det var mycket sån här, sån här små grejer som liksom gjorde att man, man pallade med den här råa humorn. kanske var tvungen att... Jo, men det, sånt. Det, det blir så. Jag vet att vi ska göra någon film till bataljonen som skulle gå på efter oss och informera. Ja, jag, vet inte. jag tror aldrig de skickar vägen väg den där filmen. <laughs> de vågar nog inte. Nej, men det är, vi var ju så många olikheter på beton Det var ju det som gjorde styrkan. Vi hade en kille uppe från Pajala. han liksom, Då hade han pratat för en vecka. Och så hade vi några skåningar, Någon från ja, Östergötland. Liksom, vi, vi var ju en främlingslegion. Vi var ju som folk som hade gjort lumpen i marinen, jägarsoldater, pansar, you name it. Men när vi kom ner där så var vi en, en enhet. Jag skulle, kunna, jag skulle kunna göra vad som helst för de grabbarna. Även idag, om det skulle någon ringa, jag skulle bara släppa allt. Panda brothers? Ja, jag vet inte. Förut trodde jag att det var en skröna, men det, det ligger mycket i det. När man har suttit på ett OP mitt i natten och liksom man har pratat om de, de djupaste känslorna som finns. Det, det kan vara allt. Så här, rent existentiella frågor. Vad gör jag här? Varför finns jag? Sådana grejer kunde man sitta och diskutera på natten. Eller på dagarna. Upplevde ju saker. Man såg ju men även, även i mitt halvmesär så så man vissa glädjeämnen också. Någonstans i det här så tar din mission slut. Mm. Du sätts på ett flyg mm. hem. Yep. Känns, hur känns det då? Känner du dig som en hjälte då när du, när du kommer hem? Från... Hjälte det gör jag väl inte, men jag känner personligen att jag har gjort någonting jävligt bra. Jag är skitstolt över det jag har gjort. Men när jag kom hem, liksom, då... Det var, det var så jävla surrealistiskt, för... Jag kommer hem, går ut på det lokala stadshotellet. Tänker man nu. party, party. Här ska jag firas. Kommer ner, och det första frågan jag får en polares flickvän bara... har du döda någon? Och liksom... Vad fan, är jag nå ballade för det? Så, <laughs> rent synligt. bara... Vill du veta hur många jag har tagit med, med kniv eller hur många jag skjuter? och Sen tog jag två öl och så tittade man omkring och tänkte... Vad fan är det här för någonting? Vad i helvete har hänt? Det hade inte hänt någonting. Så det, det var ju som... Liksom, det var en sån jävla omställning. Från ja, två dagar tidigare. Suttit med liksom splitterväst, AK'n, tejpad, handgranater i fickorna, liksom bredd. Så kommer jag hem jaha. Så det var, ju, det var ju en jävla omställning. Det du egentligen säga att det var ju ingen, ingen anpassningsperiod alls där. Nej. Två medaljer på bröstet, litet kort, ring under dåligt. Det var, det var ju det som hände. Vem var det som kom hem då? Var det Stefan som åkte iväg som kom hem? Nej. Vad hade hänt? Innan jag åkte då var jag liksom sprallig, full i hyss. Eh, lätt att ta kontakt med folk. När jag kom hem var jag nog jävligt cynisk. Jag litade inte på någon annan än mig själv. Och de som hade varit iväg med. Mig. Jag var en person. Före innan jag åkte var en helt annan när jag kom hem. Mycket kortare stubin. Svårt att koppla av. Alla de egenskaper man ska ha när man är i ett krig. Alltid på sin vakt. Allt är liksom att ha sexan ren. Det, är det jag tror inte jag folk förstår liksom att när man åker ut. Krig för mig det var ju liksom det man hade sett på tv liksom. Hokus pokus, det kommer en, en granat och det är... Oh, the, peace for, the fight for peace and freedom måste en en här liksom. Men det är, krig är så mycket jävla smutsigare. Att soldater dör, ja, fine. Men när kvinnor och barn... Att kvinnor blir systematiskt våldtagna, som de varit där nere bara för att få, få fram... Ett, ett syfte med varför de är på plats. Man droppar ner granater på torget i Tosla 14 maj. 17 maj, fel. Och Där stryker man med 80 pers civila. Varför? Man, man skjuter på sina egna, bara för att FN ska gå in och markera mot den andra parten. Varför? Bricka i spelet, det förstår jag verkligen. Mm. Och där sitter vi <laughs> med blåa hjälmar och blåa baskrar. Liksom. Och vi ska ju liksom vara, vara västvärldens samvete. Men vi fick ju inte göra något. Och det är det man känner att gemene man, när man är i Sverige visste nog inte vad fan vi gjorde där nere. Ett exempel liksom, jag prenumererade på lokaltidningen hemifrån. fick man ju ner en vecka senare. Där står det liksom Johanssons kor har gått ner i ett kärr. Stor räddningsinsats. Då sitter man där alltså, så jävla surrealistiskt. Där sitter jag uppe på sandsäckar i ett krig och läser om det här. Och det stod ingenting om vad som hände där jag var. Och ändå är det liksom två och en halv timme flygbort. Liksom, det var någon finansminister som tyckte att vi skulle förmånsbeskatta boende och mat. Tältsäng, colorations. Ja, men det är ju... Det var speciellt. Du blev inte hemma så länge, va? Nej. Jag var hemma några veckor som bar iväg igen. Mission direkt efteråt? Ja. Oh. Var det en vintermission? Ja. Oh. Och det var ju också liksom att man, man, man kände, vad fan ska jag göra hemma? Det var ju ingen som fattade. Då, det är nästan så jag vill fråga dig om du faktiskt flydde tillbaka till någonting som du, som du kände att du var anpassad för. Absolut. Det var inga annat ren och skärflykt. För du visste ju vad du flydde till. Det är ju som, som du sa, misären. Jo, men, men samtidigt kamratskapen, ska jag förklara? Det, det, det blir, nu vet jag att du känner mig bra Ingemar, men. Liksom att när du kommer hem, du är liksom, du är nobody, du är ingen. Du, du känner inte igen dig själv. Och liksom och det enda man vet att man är duktig på, det är som man var var den ena försöka liksom göra någonting. Det är kamratskapen. Du, du får ju aldrig sådana kamrater någonstans, vart du än kommer i världen. Du gör allt tillsammans. Du sitter <går> bokstavligen, man sitter liksom rygg mot rygg när man går på toaletten. Man, man skrattar, man grinar ihop, man är frustrerad tillsammans. Och sen komma hem och sen den där tomheten, och ingen förstår. Och sen, Jag upplevde också så att mina föräldrar tyckte nog att det var jävligt jobbigt när jag kom hem. För De såg ju på mig att jag hade blivit väldigt, väldigt förändrad. Jag fick höra av en nära släkting om ja, det var för fan inte var i Vietnam. Då började man också undra... Liksom, Jaha, skitsamma då. Fan, har jag förlorat? Jag åker en vända till. Jag, jag tror jag också att grejen att den här ständiga stressen som var där nere, det går inte att komma ifrån. Du visste ju liksom aldrig vad som kommer hända nästa dag, nästa timme, nästa minut. Men på ett sätt så var det ju, det var ju en rätt så skön känsla på ett sätt. Det var ju ett jävla enkelt liv där nere. Du hade din säng, Du hade, dina, du hade din grupp, Du hade din pluton. Du hade någon som sa åt dig vad du skulle göra. Du hade en uppgift. Du hade två skåp. Ett med kläder och ammunition och sånt. Och I det skåpet hade du en hylla med lite privata saker. Vad hade du för privata saker? Jag hade väl... Några kort Kort på morsan och farsan, lite brev. Ja, det var ungefär allt. Det var ju liksom höjdpunkten om man fick brev hemifrån. är jävla roligt en, en kille på plutonan. <här> han fick nästan aldrig brev, stackaren. man kom på att han brevväxlade med Nordea en gång i månaden. För då fick jag göra en besked. Så han var skitglad. Nu har jag fått så, om min kompis Nordea. Då satt han liksom och läste det där högt för allihopa. Stackarn. <laughs> ja men liksom, det var ju också en grej. Alltså, det var mycket så här, surrealistiskt. Som liksom, att få ge mig en man som inte säger någonting. Liksom att, jag vet, att fan bara får duscha varmt. Ett glas mjölk. Det som skiljer sig nu är att du åkte till, du åkte till någonting där du verkligen visste vad du fick i med första gången. Mm. Skildes i det någonting, första och andra missionen? Ja, Så. det var en betydlig skillnad. Man visste vad som väntade. Man var ju liksom beredd på ett annat sätt. Det är, det är som natt och dag. Men första är första. Det går inte att komma ifrån. Bättre eller sämre? Jag tyckte det var lättare på ett sätt, för liksom, då hade man inga förut. Man, har, man visste inte vad som skulle hända. Nu är man liksom, när man åker ner igen, liksom, då vet man att okay, det här händer. Det är ju en viss tristess också att gå hemma på kamp och sånt där. Men, men samtidigt, liksom, vad ska man gå och göra hemma då? Och sen kom du hem igen. Jo. Då kan man verkligen säga att, att du var veteran. Ja, veteran. Jo, det var man väl. Men det har du varit sedan dess. Ja. Vad betyder det för dig att vara veteran? Veteran för mig, det betyder gemenskap, respekt, brödraskap, tillit, stolthet. Det sista ordet jag inte lagt in för något år sedan. Inte? nej Jag vet inte. Var det var svårt att acceptera. Om man har gjort något bra. Du har ju fått medalj av kungen. Mm -hmm. Som om inte det var ett, ett, en liten hint om att du har gjort någonting bra. Då. Ja, åh, det är det väl. Men liksom... Till, man, jag förväntar mig inte att man skulle få någon sån här pukor och trumpeter när man kommer hem. Men i alla fall någon, någon jävla... liksom Tack. Det spelar ingen roll, du kan hänga på med 300 olika medaljer. Det är bara en plåtbit. Men liksom om man någon Det är jävligt schysst när någon kommer fram och som tackar en. För liksom... Men vet, det var bara några veckor sedan. jag var nere på Ica. Så hade en veterantröja på mig, och så kom det fram en, en gubbe, en helt random farbror. Tack för din insats. Men sånt det är ju värt mer än alla medaljer, alla betyg, allting. Det är liksom, då får man den här liksom... Ja, fan, jag har nog gjort någonting. Ändå. Är det inte vackert att den här random jo, det, det. Farbron är mer värt än när, när kungen ger din plåtbit? Jo, det är det väl. Men det är ju det är så olika grejer. Man. Det, det, är mer, det betyder ju mer, det. Man, man träffar en annan yxa på stan. De flesta har ju en här yxring. Och det spelar ingen roll om du har gjort Kongo, Libanon, Cypern, Mali. You name it. Afghanistan, liksom. det, det, är som, det är samma tugg. Är man, man kommer in i det här liksom missionstänket. I det som är så jävla härligt. Liksom man, man slipper förklara. Liksom att vet, Vi rullar in i den där jävla checkpointen, och så jävla yxan där. Liksom. Det är, tugget är tillbaks tillbaka. Man är, man är tillbaka igen, i mission. Och det tror jag är väldigt svårt för dels anhöriga, kompisar att förstå. Jag vill ju nästan, när vi började prata, jag vill ju egentligen inleda med att be om förlåtelse för att jag kommer och... Prata om sånt som gör att du drar dig till minnes massa saker du kanske inte vill minnas. Men så tänker jag att ja, du, du, kanske, du kanske tänker på det här ändå ganska ofta. Ja, det går inte en dag utan att tänka på Bosnien. Varje dag. Ja, Ja, då kommer vi in på det som jag vet att du har drabbats av, PTSD. Yep. Men vi kommer återkomma till det. för det, Först vill jag prata om en, en reflektion jag har gjort. Du har ju blivit väldigt aktiv i hemvärnet efteråt. Mm. Först tycker man att det går emot det här. Och nu, man den här. Här har vi en kille som har varit med om krig och sett världens mörkaste hål och ändå vill han vara ute i skogen och leka krig. Det är mm. det första man tänker. Men, men det är inte så för dig. De. Det är snarare någon form av egenbehandling det här. Ja, det, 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 ja, som du sa förut, jag, har ju, jag fick ju diagnosen PTSD för fyra år sedan. Eh, och den enda gången jag sover riktigt, riktigt djupt och riktigt bra den är ute med hemvärnet. Det, det låter helt skumt. Alltså. Ja, vad beror det Ingen aning. Det, det, liksom, det bryr jag mig inte om. Det kommer en bandvagn, parkerar, det slår i dörrar, eh, det skjuts, det puttrar, det smäller, lyser raketer Jag vet inte, jag, jag är väl hemma helt enkelt. Det, men jag går ju runt och bara flinar. Jag mår hur bra som helst. Men däremot ska jag gå in på Ica och någon tant eller en farbror på en kundvagn eller en kundkorg i golvet. Då ska jag skita på mig. Det är ju, så, det är ju som att snart, snart <laughs> 30 år efter så är din kropp fortfarande redo för krig. Ja, absolut. Det går aldrig ur. Det går nog aldrig ur helt, men det, det har blivit mycket, mycket bättre. Mycket, mycket, mycket mer bättre. Hur har det varit då när det var som värst? När jag mådde som absolut sämst. Det här har jag knappt pratat med någon om, men det är ju skitsamma. När jag mådde som absolut sämst, då tänkte jag, vad fan gör jag här? Varför kunde jag inte tagit en kula där nere? Varför jag kunde jag inte ta en granat? Liksom, när ångesten kommer mitt i natten och liksom kramar ur det sista liksom man har i kroppen... Man åker och handlar fem i 12 på Statoil, för då är ingen där. Man, man orkar inte, liksom, vågar inte ens gå ut i lägenheten. Man är rädd att möta någon någon slår en och man håller på att skita på sig. Är vi bättre nu för tiden att ta hand om våra soldater tror du? än vad de, vad de tar hand om dig? Jag tror att... Dels har nog Försvarsmakten lärt sig väldigt mycket av just Bosnien-missionerna, tror jag. För det är nog många med mig som mår... Har mått, mår jävligt dåligt. Men fördelen nu är att nu de är de ju anställda. De kommer hem, kommer hem på regementena. Fortsätter med sina dagliga rutiner. De är i en miljö som är för dem trygghet. Medan vi kom hem två och en halv timme senare, 48 timmar senare. De har hemma en tom lägenhet. Du, du, har liksom, du har ingen väst och ingen hjälm. Du har liksom ingen någon du kan bolla med. Utan du, du tar med fan helt själv. Och då ska man liksom avprogrammeras. Gå ner på Ica. Eh, <kör> stå och le. Mot någon dum jävel kö. Utan att liksom tappa humöret och bara vilja skalla fanskapet går ner på krogen, får de här dumma frågorna, har du dödat någon? Eh, när man, jag tror att många... Jag kan ju bara prata för mig själv, men jag tror många har ett behov av att få prata om det de har upplevt. Men så kommer det här, liksom, jaha... Ja, ja, nu kommer de här Bosnien-storysarna igen. Och till, och till slut, och sluter man ju Då blir man ju som en musla. liksom. Då säger man ingenting istället, liksom. Att jag var ju... Aggressiv. Drog mig undan. Orkade inte träffa folk. Och såna är jag väl lite idag också. Liksom. Jag kan ju vara, de jag tycker om, de tycker jag verkligen om. Resten, liksom, det är skitsamma. För det är nog så jag minbildade i. Det, det hörde jag innan också. Stefan han är en stor nallebjörn. Han är ett stort hjärta. Och jag, jag kan bara stämma in i det. Du, du, du är ett stort hjärta. Du lever väldigt intensivt. Du, du, du visar kärlek. Du är, du är väldigt eh, mån om de som är nära dig och din familj. Och det, här, det här märks mer faktiskt. Jag vet inte om jag kanske läser in det, men jag skulle vilja tro att jag inte bara läser in det. Utan jag märker att du är, du är hjärta framför allt annat. Ha, ha det med, kan det ha med det här att göra? Ja, det tror jag väl. För Det är nog som jag säger, liksom att genom att man har upplevt det man har upplevt och man ser liksom hur jävla hur fort det kan gå. Så jag vet När, när Atle dog han hade jag tror han hade fyra veckor kvar på mission. som Fyra veckor. Mitt i livet. Ja. Det har man också funderat varför Vad fan, det kunde lika bra jag. Och då tror jag. Man liksom, man liksom tar nog inte livet på samma sätt, på lika så lätt. Utan då är det som liksom, de man tycker om, de tycker man ju om. Och resten liksom, det är väl skitsamma. Och många kanske tycker att det är jättejobbigt, för jag kan ju vara väldigt cynisk. Jag är ju väldigt, väldigt svart och vit. Och tyvärr så är jag väl väldigt ärlig också. Att tycker inte om någon som bara, dra åt helvete där, skit vill jag i. Men om jag tycker om, de tycker jag om. Och det är, där kan man ju liksom gå i. Döden för. Och det, och det tror jag också. Liksom, det, är, det är någon... Som... Nö, det här låter ju jätteskumt. Nu kommer jag hamna hos psykolog efter det här. Men det går jag ju redan oss. Men mina vänner, det är väl min pluton. Mm. Vad menar jag menar? Mm. Ja, det är ju naturligt. Ja, det är min pluton. Mm. Och rösten är väl liksom... Ja, ja. Shit is Återigen, din kropp är kvar där någonstans. Ja. 25 år. Ja, nästan snart 30 år sedan. Mm. Hur mycket har din familj kommit att betyda för dig de här åren efteråt? Ja, de betyder nog nästan allt. Ja, de är ju allt. Din pluton? Ja, det är min pluton. Min familj är min grupp. Ja, det låter ju så jävla cyniskt men. Eh, utan min fru. Då hade jag inte varit där. Inte en chans. Då hade jag antagligen gjort fler missioner. Jag hade nog inte nöjt mig med det heller tror jag. det hade jag säkert. Ja. Vart i Afghanistan. Eh, Blackwater. Vad som helst. Så någonstans uppskattar du att hon har hindrat dig? Kan man säga så? Ja, oh, hindra. Jag, hon hindrar mig på ett fruktansvärt bra sätt. Hon har ju fått mig att eh, dels acceptera eh, den jag är, med de svagheter, de brister, men även de styrkor jag har. Jag Tror vi kompar varandra. Vi inte bara man och hustru. Utan det är absolut min bästa vän. Så många nätter hon har vaknat. När jag har legat och hoat och skrikit. Dyngsvettig. Gått upp på nätterna och vankat. Liksom. Ja, vem fan står ut med det? Hon gör det. Är det några som är värda medaljerna. Säg de anhöriga hemma. Mammor, flickvänner, pojkvänner, barn. Det är de som får dra det stora lasset. För jag tror många av oss veteraner... Vi, lever, vi har ju vår värld, våra tankar som vi inte kan dela med oss av. Eller vi kan säkert, men det är så svårt att sätta ord på det många gånger. De får ju ta oss i kragen när vi behöver De... de man säger de får ju älska oss nu behöver det som mest. Men vi kanske förtjänar det som minst. De gör ett fantastiskt jobb. Så utan. Om min familj. Då hade jag, och mina vänner. Så hade jag. Nej jag vet inte. Jag vill inte tänka så men. Det hade nog inte gått något bra. Krag, blir du tagen i kragen ibland? Och din son kanske? Ja. Ja det. är En rätt så sjuk grej men rätt så fin grej också. När man har som jag, PTSD, och ibland då, liksom, då försvinner man in i tankarna och sen, då sitter man där med en stirrig blick bara tittar, liksom, och tittar, ungefär som man fastnar med blicken ibland. Och så kan jag bli så här rastlös. Och då vart jag väl och satt och tittade ut och så bara försvann med blicken och var ner nere i Bosnien igen för några sekunder. Och då hör jag, eller sonen säger till, till frun Mamma, mamma. Och vad är det? Säger frun. Nu, nu är pappa i pappavärlden igen. Och det, och det tycker jag är så jävla... När en, en liten karbrat på fem, sex år ser en sån grej. Och säger att han, titta, nu är han i pappavärlden. Och liksom, det är inget mer med det. Det är rätt schysst. Men du tillåts vara där? Och det kanske du behöver få göra ibland? Ja, det, jag, jag tror det. För många... Jag har ju kontakt med många nu, tack vare veteranmottagningen, och många säger ju liksom det samma sak, liksom att man, man vill ha den här egen tiden Man behöver kanske gå ut i trädgården, åka och fiska, eller något annat som man mår bra av. För mig är det ju liksom fisket, umgås med vänner, familjen framförallt och hemvärnet. Det är ju liksom, det är mina andningshål. Stort tack till familjen, vännerna. Framförallt hemvärnet i Dalarna. De har ju ställt upp. Någon är jävligt. Och jag har ju varit uppe med och sagt att jag, jag, jag har mått jävligt dåligt efter det jag upplevt. Det är ju som det är helt accepterat där uppe. Och du är väl inte ensam veteran där eller? Kanske... Nej, vi är rätt många yxor. Och det är också rätt skönt. Man kan liksom sitta och bubbla med varandra. Behöver inte säga så mycket. Men äh, medaljerna till våra anhöriga. Och det var bara fyra år sedan du sa att du fick hjälp för PTSD. Mm. Berätta lite om hur det gick till. Det var min äh, stridspartskamrat Stinke som ringde mig. Jag kommer ihåg till varför för jag stod uppe på taket och höll på med en tv-antenn hemma. Och så ringer han och liksom. Åh, tjena, stinker. Åh, oh, tjena. Hörru de ska göra någon sån här, något test i Uppsala på något nytt läkemedel för folk med PTSD och de som kan ha PTSD. Vad ska du med liksom? Jag tänkte, Fan, nej, någon jävla Guinness tänker inte jag vara liksom. Nej, men så tänkte jag liksom att vad har jag förlorat? Jag hade ju gått för att backa bandet lite när jag upptäckte det här med att jag mådde dåligt, om jag säger så. Jag fick ju ångestattacker. Vi var på Kustjägarskolans dag. Det sköt, det small, det var varmt, folk såg ända in i helvete. Jag var där med min stridsparskamrat med värnplikten. Vi gick runt där. Och sen bara susar det i öronen på mig. Och Hjärtklappning. Tänkte vad fan, Ja, <laughs> nu dör jag. Och jag, min första tanke var att liksom, det är vätskebrist. Så jag bara pumpar i mig vätska och vart inget bättre. Utan snarare tvärtom. Så polarna gick ut i sjukvårdstältet, dit kom jag. Och de kom upp och kollade på mig, tog pulsen, jag hade ju tokhög puls. Och hade liksom bröstsmärtor. Så bara, ha, hokus pokus, in på sjukhuset, uppkopplad, hittade inget fel. Jag tänkte, vad fan är det nu då? Hem. Eh, gick väl en 14 dagar, <kör> började tänka, vad fan var det där för någonting? Kommer ner på stan, samma känsla igen. Då tänkte jag, nu, nu håller jag på att tappa eh, det helt. det var ju bara värre och värre. Eh, Tokstressad, eh, ångestattacker, ångestattacker, ångestattacker. Så tänkte jag, liksom äh, det här är ju liksom, jag måste ju få hjälp. Eh, ser på, Om någon anledning så såg jag på Bullen, ett tv-program som gick förut. Och då var det en tjej, ett reportage som en tjej som berättade om det här med panikångest. Och jag liksom tittade på barnprogram, vad fan, det där är ju jag. Jag har ju det där. Ja, och det, det, det största steget tror jag det var när jag ringde till vårdcentralen själv. Och, och sa liksom, nej, jag mår på rensvenska, jag, jag mår så jävla dåligt. Jag håller på att bli knäpp. Jaha, så läkarna att tittade på mig ungefär som jag var från månbas alfa. Har du upplevt något hemskt då? Eller har du upplevt något stressigt? Eller har du varit stressigt? Sista tiden? Nej, nej, då har de inte varit. Då tittade han på handen och ser ringen. Han bara, liksom, är du veteran? Ba? Ja. Har du pratat med honom Nej. Jaha. Varför inte då? När det inte behövt? Ja, och jag fick... Så sa han, att vi ska prova något antidepressivt. Ja, visst. Då kanske jag blir bra imorgon Åh oh, hej du. <laughs> De informerade inte informera om att när man börjar den här antidepressiva behandlingen så mår man ju mycket, mycket sämre innan det vänder. Så det går ju ännu mer ångest, ännu mer skräcknätter. Mycket gråt, mycket så här <clears throat> frågor. Vad gör jag här? Varför kan jag inte få åka ner igen? Varför tog jag inte den där kulan? går några vecka, och då säger han att du har något som heter PTSD. Jag tänkte på PTSD, det. Är det cancer? Dör man av det? För jag, jag var så jävla... Bara för mig att ta mig hemifrån till vårdcentralen in på vårdcentralen, en massa konstigt folk, Sätter mig hos en läkare och så får det liksom i knä... Jag bara, Nej, så berättar han att jag, onormala stridsrelationer på en normal händelse Okej, okay. PTSD för mig det var ju liksom de här Vietnamveteranerna som bodde uppe i skogarna och ja, spelade banjo och mådde skit. Uh, ja visst, ja, men du ska få en samtalskontakt här på, inom på vuxenpsykiatrin. Åh, oh, skönt tänkte jag. Gick några dagar. Ännu mer ångest. Jag hade ångest för att jag skulle träffa någon människa som jag aldrig träffat i hela mitt liv och prata. Och kommer dit och då sitter en medelålders kvinna. Där jag kommer in och så. Hej, ja oh, hej. Vad har du upplevt? Ja, då börjar man berätta lite grann och sen. Ja, ah, men du fan vet du, vi fastnade i checkpointen och då hade vi en firing close på. Ja, några meter. Vi gick upp till opet. Eh, och det, var liksom, det var ju bara stul med, med elverket och sån här. Hon såg ut som en fågelholk i februari. Hon fattar ingenting vad jag snackar om. Och då fick jag sitta och förklara henne. Var det en checkpoint? Var en sisu? Var en Pebba? Var en AK5? Och då tänkte jag liksom, vad fan jag gör jag här? Så jag sa, det, liksom, det här ger inte mig någonting. utan... Jag fortsatte att käka mina tabletter i alla fall. Men... Många år senare då ringer min gode vän Stinky upp och säger det här att hon ska testa någon ny medicin. Så jag tänkte bara vad att förlora. jag förlorat. Jag pratade med min fru, och hon sa att du, åk dit och prova. Jag kommer till Uppsala till Akademiska sjukhuset och träffar de mest underbara människorna jag att har träffat. Stefan Olsson, sjuksköterska, och Eva Lindström docentpsykiatri. Det var jag att de ska göra en studie, medicinsk studie <hör> på ett nytt antidepressivt läkemedel. Men under resans gång så var de mer och mer intresserade av oss veteraner. Så idag har de har en fullt utvecklad veteranmottagning i Uppsala. Det är liksom det är det är fan det bästa som hänt med. Du har verkligen blivit hjälp. Utan dem så hade jag inte suttit här idag. Det tror jag inte. Det är nog... Någon... Jag vet att de har ju rädda liv indirekt. Man har haft sina dippar. Man ringer dit. Oavsett på dygnet kunde man ju ringa liksom. Och man... Ja, ah, men fan, är inget bra nu. Ah, men, ja men... Har du tänkt på det här, Stefan? Gör så här, gör så, gör, gör, gör sig. De är helt otroliga. Man kommer dit... När vi började var, där, då var det liksom jättesterila rum. Nu när man kommer dit liksom, det hänger FN -flaggor, det FN-flaggor, Det är Någon basker i taket, kartor, minskyltar. Det har blivit... Det är så jävla skönt att komma dit. även Bara för att komma dit i är en timme bara surra lite skit. Gör så mycket. Ta mig igenom hur du skulle ha tänkt nu. Vi, vi började med att du kommer från en soldatfamilj. Mm. Um, och om vi nu kastar fram det här några år. Jag vet att du har en son. Mm. Ponera att han kommer till dig och säger om tio år. Att, Pappa, jag vill åka på mission. Gör det. Det är så pass? Ja. Men tänk dig för. Du kommer inte vara samma människa när du, när du kommer hem. Om du fick gå tillbaka till den här 30 år sedan blanketten på Arbetsförmedlingen du fyllde i. Och så får du ett val att inte fylla i den. Med, med tanke på allt du har varit med om och gjort. Då. Det finns inte på världskartan. Du skulle fortfarande ha fyllt i Ja. Jag hade inte varit den person jag är idag om jag inte åkt iväg. Nej. Även med det jag har upplevt. Eh, medaljen har ju en baksida. Men eh, jag tycker inte vilja ha ogjort. Jag hade inte fått träffa så många fantastiska människor. Jag har fått så många vänner som jag har. Det är rätt sjukt, liksom. efter 30 år så kan man liksom bara lyfta telefonen och så det är ungefär som att jaha, det var 20 minuter sedan vi sågs. så Det, ja, det ligger nog lite i det där Band of brothers. Så nej, jag hade, nog, jag hade nog sagt till min son att ja, åk, men tänk på det här. Du är en människa när du åker. Du är en människa när du kommer hem. Jag har bara en sak kvar att säga. Tack för din insats, Stefan. Både nu och då. Tack själv, Ingemar.